Arbetslöshet är en utmaning för välfärdssamhället. Arbetslösheten räknas aldrig på hela befolkningen utan endast de som är arbetsföra, alltså personer mellan 15 år upp till 64 år. De som räknas till arbetslösa är de som är anmälda som arbetslösa. Om du till exempel studerar så räknas du inte som arbetslös även om du inte arbetar i egentlig mening. Det finns olika slags arbetslöshet, strukturell arbetslöshet, långtidsarbetslöshet och ungdomsarbetslöshet. Strukturell arbetslöshet innebär att du har fel utbildning för arbetsmarknaden eller att du kanske bor på fel plats och det finns inget jobb för dig där. Långtidsarbetslös räknas man som om man varit utan arbete i över ett års tid. Ungdomsarbetslös klassas alla de som är under 25 och är arbetslösa. I juli 2013 var arbetslöshetsprocenten 6,6. Det betyder att 183 000 finländare var arbetslösa. Och av dessa var 40 000 ungdomsarbetslösa. Arbetslösheten är inte helt lätt att få bukt med. Det kommer alltid att finnas en viss procent arbetslösa eftersom människor slutar sitt arbete och söker nytt. Men utbudet och efterfrågan på marknaden motsvarar inte varandra. Det här handlar om att det tar tid att utbilda nytt folk. Det kan hända att det behövs rörmokare och det kommer inte att uppstå ur intet, utan nya rörmokare måste utbildas, vilket tar sin tid. Arbetskraften är heller inte alltid så rörlig som den kanske borde vara. Om du är arbetssökande i Lappland och hittar ett arbete i Helsingfors så tänker du säkert ett par gånger igenom innan du tar emot arbetet. Det kan hända att du helt enkelt inte kan flytta söderut av olika orsaker. Arbetslöshet är alltid en katastrof både för staten och för personen som blir arbetslös. Staten går miste om skattepengar och tvingas betala arbetslöshetsersättning. Den person som blir arbetslös så går miste om ett arbete och naturligtvis en lön. Arbetet handlar inte enbart om pengar utan också om en möjlighet att förverkliga sig själv, att arbeta med något som man trivs med, att ha goda arbetskamrater och en gemenskap, en plats i samhället. Desto längre en människa är arbetslös, desto mer utanför brukar hen känna sig. Och arbetslöshet kan ofta leda till depression och nedstämdhet hos dem som är arbetslösa under en lång period. Därför är speciellt långtidsarbetslösheten problematisk.